Ni har bett om Rare Beautys nya Tinted Moisturizer, så idag så kör vi ett test av det tillsammans med ett sweat-test. Jag har också lite andra nyheter från Rare Beauty och jag har lite gamla godingar som jag tänkte vi kunde prata om. Hej allesammans, välkomna tillbaka till kanalen. Jag har zoomat in så mycket det går, jag hoppas att det här blir bra. Ni ber mig alltid att göra mer inzoomat och jag ska försöka, jag har fått möblera om lite för att make it happen. Men jag hoppas som sagt att ni ska gilla det. Vi sätter tillbaka håret lite grann. Rare Beauty är ju, för er som inte vet, det är Selena Gomez märke. Och jag har gjort en eller två hela videor och jag har nämnt Rare Beauty i ganska många videor i det här laget. Och jag tycker att det är ett jättetrevligt märke. Och deras flytande produkter, alltså typ rouge och sånt, är faktiskt några av mina mest använda punkt. Så idag ska vi alltså testa deras nya, vad ska man säga, Tinted Moisturizer. Och jag vill att göra den här ett tag, men de ljusare färgerna, alltså till exempel 10N som jag har köpt här, har helt enkelt inte funnits att beställa hem. Så det är vad vi ska testa idag. Så här ser de alltså ut. Om ni kanske inte ser det, jag vet inte, jag hoppas att ni gör det kanske, så har jag brunit av solat mig idag, så jag kommer använda den mörkare. Jag köpte två färger för att jag visste att det finns stor chans att jag börjar busa mig nu. Men jag tycker att vi börjar i botten med en liten Rare Beauty Illuminating Primer. Och jag gör den på ena halvan, tänkte jag. Lite mer än ett pump blir nog trevligt. Den här tycker jag är jättebra, men jag har andra som jag faktiskt tycker om bättre. Med det sagt så tycker jag att den här är jättefin. Och den har ett otroligt fint glow i sig. Nu har jag väldigt mycket glow, för solskyddet som jag hade under gav unbelievable glow. Men alltså, den här är superfin, lyfter och får sminket att hålla bättre. Och som ni ser så får man loads and loads of glow. Men jag tänkte att jag kör på ena halvan, eftersom jag tänker att vi ska få ett wear-test idag. Och jag tänker att det blir en eller två check-ins bara, för att jag har fullspäckad dag idag, men jag kan ha sminket på mig hela dagen. Klockan är ganska sent när jag spelar in den här, 11:30 någonstans. Jag har satt min telefon på laddning, jag vet inte exakt. Så det blir inte världens längsta, men jag tänkte i alla fall en arbetsdag. Sen har vi då den här lilla busen då. Det här är alltså deras Positive Light Tinted Moisturizer. Den har SPF 30, 20 i sig. Och vi vet båda, alla tre vid det här laget, att det spelar ingen roll, för man tar inte tillräckligt mycket. Gud vad jag stammar idag. Har det med att jag är lite excited perhaps. Jag har då köpt i två färger. Jag hoppas då att den mörkare kommer att funka på mig idag. Jag har inte en så jättemörk brun utan sol på mig, men jag tycker nu den har developat, att den har lagt en lite fin så. Kartongen är jättefin. Det är standard Rare Beauty. Det står vilka färger det är på, alla sådana saker. Förpackningarna ser också superfint. De är gjorda som alla Rare Beautys förpackningar, för att man ska kunna använda dem och trycka ut så, även om man har svaga nypor och så, till exempel, som Selena själv har. Och det tycker jag är nice. Jag är glad att jag köpte två färger, för att den ljusa hade ju inte gått idag. Jag ska börja med att skaka den givetvis, men jag kan ju swatcha dem i alla fall. Det här är alltså Rare Beautys Tinted Moisturizer i N01. Och den är väldigt ljus nu. Dock skulle jag säga att mina händer är det mörkaste av brun utan solen. Den är nog kanske till och med lite ljus när jag är som ljusast faktiskt. Och det här är då 22N. Köpte jag inte 22 Warm? Det här ser ju också ut som att det skulle kunna vara det. Vi ska se, jo då, 22 Warm är det här. Den kommer nog funka bra idag skulle jag säga. Det här är ju en Tinted Moisturizer. Och för er som inte liksom är bekant med alla olika foundations och sånt, jag ska ta bort det här, så är det ju nämligen så att en Tinted Moisturizer är en färgad dagkräm. Med andra ord, har ofta väldigt mycket hudvårdande grejer i sig och ska vara väldigt, väldigt mjukt och liksom inte alls högtäckande på något vis. Och min hud är väldigt bra just nu, speciellt tycker jag när den har fått lite så här brun utan sol, att den är väldigt, väldigt fräsch. Så jag kommer köra den mörka och den kommer upplevas som lite gul, tror jag. Men jag börjar här på primer sida. Jag vet inte vad jag gör så här. Jag vet inte hur mycket jag behöver. Jag har typ inte hunnit titta på några videos om den här överhuvudtaget. Men jag tror att jag börjar och bara tar ut den här med händerna. Den är faktiskt lite ljus även. Oj, oj, oj. Den var mer täckande än vad jag trodde. Och det ska ju typ inte en Tinted Moisturizer vara, tycker jag. Jag brukar i alla fall börja i alla fall med en Tinted Moisturizer och ta ut den med händerna. Man kan använda en svamp, en borste och så. Jag kommer använda en svamp när jag liksom har fört runt den lite. Jo då, den här kommer jobbas in bra. Eftersom det är en så lågtäckande liksom produkt,
då kommer man ofta undan väldigt mycket med färgen, förstår ni? För att eftersom det inte är lika fulltäckande så kommer inte färgen synas så mycket. Jag skulle säga att den här till och med är lite ljus på mig. Jag tyckte typ inte att jag hade fått någon bränna utan brunnet av solen. Men det hade jag. Jag tar min svamp, just den här som jag använder nu är Kajas. Det var den som var ren, den är trevlig tycker jag. Det är en bra svampeluring. Nej men så vi får se, och den här brunnet av solen i ansiktet nu då. Den har också, vad heter det, developat under dagen. Så den kanske känns lite mörkare nu. Okej, den har lite mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Jag skulle säga att den definitivt är låg, men den är inte så låg att den inte täcker någonting överhuvudtaget. Alltså när jag har brun utan sol och sådär på mig, då försvinner mycket av min rodnad. Bara för att jag är inte lika transparent i min hudton, så rodnaden sticker inte ut lika mycket. Men jag skulle ändå säga att den har lite täckning faktiskt. Superfin lyster. Jag tycker definitivt dock att Illuminating Primer sidan har mer lyster i sig. Låg täckning, bländar ut fint. Bra färgval generellt på dem. Jag såg ju alla sorters allting när jag beställde det här. Och jag tycker att det ser väldigt, väldigt bra ut. Och den är väldigt fin. Det här tror jag blir en dunderprodukt på sommaren alltså. Och det är just det här med hur... Nu ska vi se här hur hållbar den kommer vara under dagen. Och idag ska jag ändå ut i solen, jag ska vara iväg med Harley för en stund. Så definitivt så kommer jag att kunna bygga mig en liten åsikt om hållbarheten. Men den ser fin ut, vi pratar mer om den om en liten sväng när jag har gjort resten av min makeup. Jag har Rare Beauty's Power Boost Bronzer Stick, den har jag haft ett tag, jag vet inte. Jag har pratat om den ganska mycket på mina sociala kanaler. Men jag vet inte om jag har pratat om den så mycket på min YouTube-kanal. Men det här tycker jag är en av Rare Beauty's bästa produkter. Jag har ju då det ljusare sticket. Och den här är fortfarande tillräckligt mörk nu när jag har brun utan sol på mig. Men alltså den här är jättefin verkligen. Det här måste som sagt vara en av Rare Beauty's absolut bästa produkter. Och den är jättelätt att jobba med. Den är jättelätt att blända ut. Den är superdunderfin i undertonen. Det är verkligen en varm bronzer. Det är ingen sån här, du vet, lite contour-ish liknande. Utan det här är verkligen en bronzerstick. Och den är jättefin, speciellt nu skulle jag säga. När jag då har brunnet av sol, för då blir jag mer varm i tonen. För att ofta är brunnet av sol mer varma i toner än vad min naturliga underton är, som är ganska neutral i undertonen. Och kolla här, jag älskar den så mycket. It is really beautiful. Jag har Rare Beauty's concealer, men det är faktiskt inte en favorit hos mig. Jag tycker den är bra, men inte mer än så. Jag orkar inte gå och hämta den för jag tog inte fram den. Men det här är i alla fall Milk Makeups Sunshine Tint Under Eye grej. Och den här älskar jag. Jag har nyligen faktiskt gjort en video full face milk om ni vill höra mer om mina tankar om milk. Men alltså jag älskar den här. Så jag bländar bara ut den här för att jag verkligen vill testa om pudret är bra. Och eftersom jag vet att jag inte älskar concealern från Rare Beauty. Alltså den är inte dålig. Det är inte så att jag bara, I don't really like it. Jag bara älskar inte den, medan jag älskar den här ifrån Milk. Och jag tog ganska mycket så jag flyttade lite av produkten till mitten av mitt ansikte. Sen har de ju då släppt Always an Optimist Soft Radiance Setting Powder. Och jag är lite rädd att den här kommer vara för lystergivande. Men jag hoppas samtidigt inte att den är för matt, eftersom den heter Radiance Powder. Och om ni undrar då hur jag brukar göra med puff eller med puder, så använder jag nästan alltid en puff. Det här är en dunderfavorit sen tidigt. Det här är makeup, så den här inte de gjort på 10 år typ. Men den är så bra. Så här ser alltså förpackningen ut, den är fin. Den kommer i 3 färger om jag inte missminner mig. Men jag köpte ju givetvis den. Ska jag skruva? Okej, man ska liksom skruva sig in i här att det är som en, istället för en traditionell, du vet, att man snurrar hela. Struggle när man har naglar, hur korta de än är. Man kan inte greppa någonting, sådana här små klisterläppar. Jag kör ut lite locket tror jag. Färgen är ganska mörk för att vara light tycker jag. Och den är också ganska rosa.
Jag jobbar in det i puffen ordentligt. Ni ser att det blir så här. Och sen så skakar jag in i puffen så att jag inte får för mycket. Men jag vill kunna ta nytt hela tiden. Blända ut mina små underögon en sista gång. Hela matt kan jag säga. Okej, det här pudret är matt. Jag pudrar lite mer än vanligt för att jag ska ju som sagt ut i solen och jag vill att det ska hålla ordentligt. Ibland när jag filmar så behöver jag inte pudra så mycket för att jag ska inte liksom göra någonting. Jag ska liksom sätta mig vid datorn och redigera, kanske du vet, gå ut och kissa lite hunden liksom. Men idag så ska jag leva livet. Så jag trycker fast ordentligt. Det är en väldigt, väldigt liten mängd. Och jag behöver inte så mycket, men jag behöver på ett lite större område för att jag verkligen vill att den ska fastna. Fin. Superfin faktiskt. Men det stod ju, nu ska jag bara då, jag sätter för den där lilla flärpen och så locket. Det stod ju då, setting powder light, står det bara på den här, vad stod det på den här? Gud vad jag dödade kartongen, herregud så dramatisk. Ja, soft radiance setting powder är all information jag fick från kartongen. Jag skulle säga att den är väldigt, väldigt matt, men den är väldigt, väldigt fin, så att jag har inga klagomål så. Det är bara det att när någonting heter radiance, då förväntar jag mig lite mindre matt. Men den är jättefin verkligen, jag har satt ner concealern fantastiskt fint under mina ögon, så that's good. Sen så köpte jag har använt den här massor, det här är deras liquid highlighter i, oj, hicka match, i Mesmerize, och den har jag älskat. Men jag har faktiskt köpt en till färg och det här är Positive Light Liquid Illuminizer i Enchant som är den ljusaste. Nej men gud, den ser precis likadan ut. Men gud, den är jättelik. De såg ju jätteolika ut på tv tänkte jag säga. Fan också. På hemsidan. Ja, det är inte så stor skillnad. På mig kommer det inte bli någon som helst skillnad. Ser ni där? Den övre här då är alltså Mesmerize. Och det här är den nya jag köpte. Ja, det var ju ett waste kan man säga. Jag behövde inte båda de färgerna. Men nu har jag ju dem. Och det som jag har gjort. Här har ni mina två mest använda färgerna. Det är Encourage och Hope. Encourage är lite kallare. Det är alltså den här, ska bara dubbelkolla. Och där är Hope som är lite varmare. Och ögonen är ganska varma så vi kommer använda Hope. Och vad har då jag gjort? Jo, det här hörni. Oj. Först så skrapar jag av för det är hella pigmenterat. Och sen tar jag två, ibland tre. Idag känner jag, let's go. Skrapar av igen. Och däremellan highlighter. Jag tror lite mer. Skrapar av lite väl mycket. Ska vi ha så ska vi ha. Och där då blandar jag ihop dem på kinden. Här får man jobba ganska fort. Jag skulle ha förberett en pensel men jag tar bara den här. Åh, den här gillar jag verkligen. Det här är Hiccups Ergonomic Base. Och sen jobbar jag ute. Oj. Åh, kolla kinden. Ursäkta mig. Jag har fönstret lite öppet för det är hella varmt här idag. Kolla bara. Kolla min kind. Kolla den kinden mot den här. Herregud. Och sen brukar jag då bara gå över med lilla svampen. Det behövdes typ inte. Nej men alltså det blir så fint. Ni förstår inte. Ni behöver dem. Om ni inte har Hope. Och inte en A. Mesmerize har jag använt då. Men jag använder ju. Vad ställde jag lilla. Enchant idag då. Fan också, jag trodde att den här var mer. Jag trodde att Enchant var mer. Typ tänk champagne liksom. Jag kanske blandade ihop dem när jag beställde, I don't know. Jag lägger också lite på näsan. Men alltså de här är så fina, jag kan inte. Och de här går ingenstans under en hel dag. Alltså, ni kommer se sen på wear-testet att är det någonting som inte har flyttat sig, så är det den här grejen. Och jag använder typ ingen highlighter när jag använder det här. Man kan också om man vill lägga liksom lite highlighter längst upp. Men alltså jag tycker inte det behövs. Den här är så fin. Det, ni ser ju att jag har ju världens lyfter. Men oj, hur mår de? Du vill inte blåsa så mycket, snacka om att störa i mitt flow, eller? Lilla fönstret. Åh, vad skönt det var. Där gardinen flyttade sig lite. Det är jättevarmt här inne när jag sitter och filmar. Men, om ni inte har de här så tycker jag att det här är liksom Rare Beautys bästa produkt. Produkt R, kan man väl säga. Ni ser ju bara, kolla.
I live for that. Så det var ju väldigt fint. Alltså färgen Enchant är nog lite ljusare nu när jag får den på huden. Jag tycker Mesmerize har varit lite mörkare. Det blir lite mer highlighter liksom. But I love it. Jag ska göra klart mina ögon sen. Det kommer jag göra till nästa check-in. Det är på de highlighter-produkterna, ja. Det är det som jag testar då. Jättefint hittills. Alltså verkligen. Jag hoppas att ni ser basen bra. Allting ser dunderbra ut hittills. Jag har inga klagomål överhuvudtaget faktiskt. Om det här håller bra under dagen, då har vi en sommarvinnare, hörni. Alltså verkligen. Hur tycker ni att det ser ut? Ser fint ut på mina torrfläckar. Jag ser givetvis lite torr ut. Det gör jag ju med alla baser. Speciellt runt min mun just nu. Men överallt annars så ser det riktigt, riktigt bra ut. Om jag får säga så myself. Men jag tänker att vi kör så länge, hörni. Jag springer och lever livet lite. Jag ska sätta mig och redigera lite ut med hunden sådär. Jag ska försöka få upp 2 check-ins, annars kommer ni få i alla fall en check-in om ungefär 8 timmar. Hello everybody! Nu har det gått typ 2,5 timme, typ inte så länge. Jag har tagit på lite nytt gloss, det här är min nya favorit för övrigt, Clarins Lip Oils, jävla bästa på marknaden alltså. Ja ni, det ser bra ut. Allting ser bra ut tycker jag, det har inte hänt så jättemycket. Jag tycker att jag känns ganska torr runt läpparna. Det gör jag med de flesta baser för jag är väldigt torr. Och ja, annars så tycker inte jag att det är några större förändringar överhuvudtaget. Min hud ser skitfin ut, helt klart. Och jag är jättenöjd med Tinted Moisturizer so far. Men det som jag märker dock är att jag upplever att jag är lite kladdig. Och det betyder, åh gud, mina händer. Är det bara i kameran som du ser helt galet ut? Eller gör det inte det? Ja, skitsamma. Brun utan sol är, it's a struggle. Nej men, jag tycker basen är jättefin, det ser jättebra ut, lite torr runt munnen sagt. Men jag tycker att den är lite kladdig. Och på min torra hud så är inte den här återfuktande nog att jag skulle klara mig med den här och sätta den, förstår ni vad jag menar? Det är en sak att jag har lite puder typ i T-zonen och sådär, där jag inte är som allra torrast för att få allting att sitta klar, liksom på plats. Men, jag vet inte. Den känns lite kladdig, men det sagt, även om den känns lite kladdig, så har jag levt livet, du vet, varit ute. Jag har ändå haft jacka på mig även om det är ganska varmt idag, du vet, som har legat skavt och så. Och allting ser jättefint ut egentligen. Men vi får se om det fortsätter att vara fint när det har gått 8 timmar. Får vi se. Jag älskar den här ögonmakeupen för övrigt. Så är det med det. Jag har ingenting mer att säga. Den känns och ser väldigt bra ut. 8 timmar har gått sedan vi började applicera basen. Och alltså jag är så imponerad. Vi har ändå varit ute en hel del. Min mascara hade runnit lite grann, så jag har torkat bort den, men det ser kanske lite crusty runt ögonen. Men alltså, jag har haft den här på mig 8 timmar och jag måste säga att jag är jätteimponerad. Den sitter jättefint och precis som jag sa förut, så den här liksom collaborationen mellan rouget och highlighten sitter perfekt fortfarande. Jag vet inte om jag tycker att pudret är något superspeciellt, inte ett dåligt puder, men det är också ganska mycket pengar för 10 gram. Oftast är den här typen av prislapp på ett löspuder ganska mycket större och då blir det liksom lite prisvärt på grund av det. Men den här tror jag att jag kommer tycka jättemycket om. Jag är glad att jag köpte 2 färger, för då kommer jag kunna liksom, mer än solbränd än så här blir jag ju inte, eftersom jag nu precis är ombusad liksom. Men även om jag skulle få naturlig solgrej eller så, så skulle jag inte få mer. Så de här kommer jag definitivt kunna blanda till min perfekta lilla färg. Och jag tycker att den är jättefin. Som sagt, låg täckning, men den har ändå täckning. Den har jämnat ut min hud jättefint. Och trots det här som jag pratade om för några timmar sedan, du vet, med klibbel i klabbet, så tycker inte jag att den har försvunnit mycket liksom. Den har försvunnit lite grann runt mina läppar. Jag skulle säga att den har kakat lite grann runt näsan. Men ärligt talat, jag tycker att det är väldigt bra för en tinted moisturizer efter 8 timmar. Så den får ett stort plus. Jag ångrar lite att jag köpte den ljusare utav Mesmer. Alltså, jag hade kunnat nöja mig med Mesmerized. För de här är så stora och dryga.
och man behöver så himla lite hela tiden, så jag kommer liksom aldrig kunna ta slut på båda de här. Men med det sagt så är ju färgerna båda jättefint, och bronsen vet ni att jag pratat om. Det enda som är kvar är primern. Tycker jag att det har gjort någon skillnad på sidorna med primern och inte primern? Ärligt talat, typ inte. Och det är lite så här, alltså det är en fin primer, jag tycker att det är bra, men den här tinted moisturizern har hållit så himla bra på min hud även utan primer. Så jag skulle inte säga att det är någon överdriven skillnad liksom så. Om ni undrar glanset, som sagt, de här är helt vansinniga ifrån Clarins. Jag kommer länka dem här nedanför. Jag är besatt av dem, jag tycker de är så himla fina. Och alltså jag tror att man ser hur otroligt återfuktad och härlig mina läppar, även om det inte är så mycket glans kvar. Och ja, alltså jag tycker jättemycket om de här grejerna. Jag är jätteglad att jag köpte tinted moisturizer. Så är ni sugna på att testa, så tycker jag definitivt att ni ska göra det. Kom ihåg att jag är väldigt, väldigt torr. Och givetvis med alla typer av smink så beror det på vad man har för hud och för liksom bas under och så. Men det här har suttit jättefint på min torra hud, och jag är övertygad om att den inte är för fet eller för oljig för att funka på någon normal eller mer oljig hudtyp. Utan jag tror att den kan sitta väldigt bra på de flesta faktiskt. Så vad tycker ni? Är det här någonting ni är sugna på? Jag är jätteglad över mitt köp verkligen. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan har gjort det. Nu ska jag ta de här. Oj vad bra de satt fortfarande. Vanligtvis brukar de ha blivit lite crusty den här tiden. Det här är för övrigt, alltså de här fransarna är så fina. Det är Duff Lashes nya, vi ska se om jag har den här under någonting. Det är Duff Lashes nya Nude Lash Collection, och det här är No Drama. Och de är så fina. Tack för att ni kikade idag. Hejdå!